Så där, då ska vi titta på likformiga trianglar. Och om jag tänker mig då, vad är en likformig triangel? Ja, om vi tar och ritar vilken typ av triangel som helst. Och sen så tar vi den till en kopieringsmaskin. Och sen förstorar vi eller förminskar vi triangeln och så trycker vi på skriv ut. Då kommer vi att få en kopia på den här triangeln som är större eller mindre då beroende på vad man gör. Jämfört med den första triangeln, alltså originalet. Men de här trianglarna, man ser ju fortfarande att det är samma trianglar. Den ena triangeln är bara lite större än den andra. Och det betyder att jag har likformiga trianglar. De ser ut på samma sätt. Och i en likformig triangel, då har jag några regler som gäller. Och där är det så att motsvarande vinklar alltid är lika stora. Och även då att motsvarande sidor är lika stora. Så i två likformiga trianglar är alltid motsvarande vinklar lika stora. Och i två likformiga trianglar är förhållandet mellan motsvarande sidor lika stora. Och förhållandet kommer att tala om hur stor förstoringen är eller hur stor förminskningen är när jag jämför de här åt. Och då har jag ritat två stycken trianglar och de råkade ha blivit rätvinkliga. Så de ser ut så här. Och jag kan namnge hörnen A, B, C, D, E, F. Och då har jag ett antal förhållanden som gäller här då. Den här vinkeln, den är 90 grader och den motsvaras av den där vinkeln där som är 90 grader. Så vinkeln A och vinkeln D är lika stora. Så vinkel A är lika med vinkel D. Och sen ser vi att den här vinkeln, den är lika stor som den där vinkeln. Så vinkel C är lika stor som vinkel F. Och den där vinkeln och den där vinkeln är lika stora. Vinkel B är lika med vinkel E. Så. Sen om vi utgår ifrån den här första triangeln och så sen kör vi den i en kopieringsmaskin och förstorar den så kan vi få den här triangeln. Men då är det så att längden på den här sidan har förstorats lika mycket för att bli den sidan som den här sidan har förstorats för att bli den. Och jämför jag då de här båda sidorna åt så kommer jag komma fram till samma kvot. Och i det här fallet, om vi jämför den här sidan med den sidan, alltså om vi jämför den triangeln med den triangeln, då kommer vi att få följande att den här längden AB, om jag delar den med den här längden som är DE, så kommer jag få en kvot som är lika stor som om jag tar den där längden som är BC och delar med den längden som är EF. Som om jag tar, nu ska vi se sista sidan, den här sidan AC och delar den med den där sidan som är DF. Sådär, så kommer jag få samma kvot här. Och samma sak kan jag ju jämföra den här, de här längderna i den triangeln med den här triangeln. Så kommer jag att få att DE förhåller sig till den längden AB på samma sätt som den längden EF förhåller sig till BC. Och det kommer att bli samma kvot som den där längden som är DF förhåller sig till den längden som är AC. Jag kommer att få ett annat värde här när jag tar den här kvoten här och jämför med den kvoten. De här två kommer inte att stämma. Men om man hela tiden går från den större och jämför med den mindre eller från den mindre och jämför med den större, då får man alltid samma resultat. Och det här kan man använda för att lösa ett antal problem som handlar om likformiga trianglar. Så jag tänkte jag ska lösa några sådana uppgifter.
Här har jag två stycken trianglar som är likformiga och jag ska bestämma sidan S och vinkeln V här. Och vi kan börja med att bestämma vinkeln V. Och då är det så att motsvarande vinklar i två stycken likformiga trianglar är lika stora. Den här vinkeln är 39. Den motsvarande vinkeln här, den är också 39. Nu behöver jag inte skriva i det för att lösa den här uppgiften. Det jag däremot behöver göra, det är den här vinkeln som är 42 grader. Den behöver jag skriva här. Sådär. Och då har jag ju en triangel och jag vet att vinkelsumman, vi kan skriva här uppe, vinkelsumman. I en triangel är 180 grader, vilket ger att 39 grader plus 42 grader plus den där vinkeln V är lika med 180 grader. Jag subtraherar med 39 grader och subtraherar med 42 grader så får jag att vinkeln V är lika med 180 grader. Minus 39 grader minus 42 grader. Så jag får att vinkeln V är lika med 180 minus 39 minus 42 som är lika med 99 grader. Och sen ska jag bestämma längden på sidan S. Och här är det smart att börja med den här okända sidan som jag ska bestämma när jag ska teckna den här likformigheten. Så likformighet ger att den där sträckan S förhåller sig till den sträckan 3,2 på samma sätt som, nu har jag jämfört den här sträckan med den, alltså jag jämför den triangeln med den, då måste jag gå tillbaks och jämföra den här sidan som är 3,0 i den triangeln med motsvarande sida som är 4,0 i den triangeln. Så jag multiplicerar med 3,2 på båda sidor så får jag att S är lika med 3,0 gånger 3,2 genom 4,0. Så jag får att S är lika med. Och så får vi slå det där. 3,0 gånger 3,2 delat med 4,0. Och då får jag det till 2,4. Så svar här. Vinkeln V är lika med 99 grader och sidan S är lika med 2,4. Och nu ska vi senast i alla fall stoppa in våran enhet och vi alla mått här anges i meter. Så vi får där 2,4 meter. Här kan man ju också sätta in meter om man vill. Men där måste det i alla fall finnas. Så svar 4,2 meter här. Nej, 2,4 meter. Inte något annat. Så, sen ska jag bestämma den här då. Bestäm längden av den okända sidan X. Och här så ser jag faktiskt att jag har två stycken likformiga trianglar. Och anledningen till att jag ser det är att den här vinkeln, den finns med både i den här lilla triangeln och den stora triangeln. Den här vinkeln är 90 grader och den vinkeln är 90 grader. Och om den och den tillsammans med den blir 180 grader. Och den och den och den blir 180 grader. Och de här två vinklarna finns med i båda trianglarna. Ja, då måste den där vinkeln vara lika stor som den vinkeln. Och det här gäller då för likformiga trianglar. Att om två vinklar
i en triangel är lika stora som motsvarande vinklar i en annan triangel, så måste trianglarna vara likformiga. Sådär. Så det här gäller för likformiga trianglar. Och det gör att de här båda trianglarna då är likformiga. Och det man kan göra om man tycker det är enklare, det är att man snabbt skissar upp hur de här båda trianglarna ser ut. Nu ritar jag den här lilla och de behöver inte se ut exakt på samma sätt. Bara att man själv har koll på hur de ser ut så där. Den där är den där vinkeln, så den där sträckan, det är den sträckan, så den är x. Och den där sträckan, den är 35 decimeter. Den här sträckan är ju den sträckan, så den är 48. Och den sträckan där är den, så den är 24. Så det man har gjort, eller det jag har gjort här, det är att jag har roterat och vänt och vridit lite grann på den här yttre triangeln för att kunna se enkelt hur den här likformigheten hänger ihop och vilka sidor som är jämförbara, som är motsvarande i de här båda trianglarna. Och sen är tipset att man börjar med den sidlängd som innehåller x:et, för det blir enklast att räkna. Och så säger jag att den sidan förhåller sig till den sidan, så x förhåller sig till 48. På samma sätt som, och nu måste vi komma tillbaks till startfiguren, 35 förhåller sig till motsvarande sida i den mindre, alltså 24. Multiplicera med 48 på båda sidor, får jag att x är lika med 35 gånger 48 genom 24. Så vi får räkna det. 35 gånger 48 genom 24. Sådär. 24 ska det stå. Vi får gå upp och välja 24 istället. Sådär. 70. Så x är lika med 70 decimeter. Så svar x sidan x är 70 decimeter lång. Så där. Om man vill så kan man ju naturligtvis räkna med att börja i den här triangeln, men det blir lite böcker. Jag ska visa beräkningen bara. Om jag börjar med den då, 48 förhåller sig till den sidan som då är x, på samma sätt som, och då måste jag tillbaka i startfiguren, 24 förhåller sig i 35. Så. Sen får jag multiplicera med x på båda sidor. Genom 35. Och sen får jag multiplicera med 35 på båda sidor. 35 gånger 48 är lika med 24x. Dividera med 24 på båda sidor. Nej, inte x, utan dela med 24 på båda sidor. Det är lika med x. Och då ser ni att jag kommer tillbaks till samma kvot, så x är lika med 70 decimeter även här. Men den här beräkningen tar ju lite längre tid, några fler steg.
Så därför rekommenderar jag att man börjar med den här okända sidan så man får den uppe i täljaren direkt så man slipper börja flytta runt den i alla fall. Så, då har jag gått igenom det jag hade tänkt utan jag önskar lycka till när ni räknar uppgifterna.